Man ser ut som en panda, är det ju bra. Mm. Gud, du är ju... Det är så läskigt med tänderna. Hallå, du är jättebra. Ja. Ja. Mm. Skål, du är ju kokhet. Känner du inte dig själv? Nej, så är jag lite varm, men det är lugnt. Men bra. Mm. Akta masken. Odd. Okej. Okay. Vad är det som har hänt? Oj. Det är sjukt. Tjena brorsan. Hallå. Tjena. Ni mådde bra, hur mår ni? Grattis va? Ja men tack, tack. Alltså det är helt amazing. Alltså Isa har redan fått cravings. Mm. Jag har någon lunch och sprutgrädde och du vet, det blev ett jävla liv. Aj då. Ja, jag fattar. Mm. Ja men vad skönt att höra då, att ni mår bra. Ja men hoppas ni också har det bra. Du, nu ringer morsan här. Okej, okay. Ja, hälsa, hej hej. Ha det så bra, hälsa Isa. Ja, hej. Grädde alltså. Gott. Mm. En typisk graviditets-craving. Mm. Okej. Okay. Mm, vad säger du? Ska vi? Mm. Hej! Gud, jag såg det inte. Tack. Visst. Har det gått bra? Tappar du något? Nej. Nej, vadå då? Vad är det? Du har säkert fuskat nu. Nej. Jag brukar inte fuska. Mm. Tre. Ska se om det blir blåa. Blev det jobbigt nu eller? Men måste du hålla på med det där nu? Tänkte att din bror Isa kunde få den. Nu när de är gravida.
vi ringer om nu. Och berättar. Nej, men Saga. Jo. Där är min telefon. Jag vet, men snälla, Saga. Vad är det som är så svårt att prata om? Ha? De där hela tiden, Saga. Vi kan inte få barn för att du inte kan få barn. Saga! Saga! Ja? Hej! Gud, jag hörde inte. Hej. Sätt dig ner. Jag fixar mig själv. Har du sovit bra? Ja. Härligt. Vi ska se just. Ja, ta det först. Ni som är varma. Oh, vad kallt. Vi kan ta lite grädde också. Så. Varför har du inte köpt Alas vispgrädde? Jag vet inte. Spelar det någon roll eller? Nej. Det är lugnt. Okej. Ja. Här kan vi se så länge. Så, vad gör du?